Vänta, vi måste bli av med det här. Vi kan inte dra med det här tillbaka till basen. Det var inte smart att åka över natten. Ja, Franklin. Vi får lite redo. Där har ni alla jävlar. Varmt välkomna tillbaka till zombieserien och nu är vi tillbaka med Michael och han har vi inte sett på otroligt länge nu. Men han har hållit sig vid liv, lite deppig sen ut att vara. Men ja, han har en vilja i alla fall. Och har ni missat tidigare avsnitt, checka in det för vi följer en storyline och samma karaktärer. Idag ska vi kika in en ny bas som vi kanske ska förflytta oss lite till. Vi kommer ha kvar denna såklart, men vi kommer även börja flytta in där för det börjar bli fullt med folk här. Vi har otroligt mycket människor som bor här just nu. Så vi ska dit och kika läget lite. Och Michael har tagit på sig det här och kika läget själv till en början. För det är en stor risk. Det kan finnas mycket överlevare där som är ett hot. Och ja, det kan bli galet. Och det är mycket zombies ute. Det är otroligt mycket zombies ute i stan över tiden. Men vi ska dit på ett soluppdrag. Och sen så ska vi ta med oss folk och dra dit om det passar. Men först ska vi ladda vår tunga utrustning som vi har fått tag i. Sådär någonting. Otroligt mycket skottsäkra västar och grejer och även en gasmask ifall det skulle vara så att man vill inte få i sig det här som zombiesarna har. För det blir galet. Vi har inga jättetunga vapen. Jo, ja, vi har ett raketgevär också ifall det skulle bli riktiga problem. Men ja, vi tar denna. En liten smidig rackare som är väl bepansrad där. Den låter dock mycket. Jävlar, vilken fart var det. Och man ser inte mycket här inifrån. Men yes, vi ska åka dit och kika läget. Han öppnas alla i den här. Ja, det är bra. Och här vet vi att det är lite grejer i vägen som vi inte ser. Så någonting. Och Franklin får vi hemma i basen och ha koll på läget. Jävla ballen här var så. Ah, nu är det dropp där framme. Frågan om vi ska ta det. Jag lade bara skicka in en raket med RPG:n. De har släppt ner lite resurser vi skulle kunna ha användning för. Oh, sorry. Verkar vara jävla bra fart den här. Fan vad rullar den här va? Så här hade jag nog roat mig om jag var en zombieapokalyps. Jag hade skaffat en fet muskelbil och pimpat ut den och sen bara bränt runt. För jag menar, det kan vara en sista dag på jorden så att man får ta vara på glädjen. Där är de. Sväng runt baksidan här. Och Michael är rutinerad på det här. Jag tror inte han är skraj för detta. Han vet att han löser detta. Jag ställer på den svängen. Nu hoppas vi att de står i en grupp. Helvete, det är staket i vägen. Där har ni era jävla. Jag tror vi löste allihopa. Ja, vi springer på och hämtar grejerna. Ja, vi ska plocka först deras vapen. Och även den här. Items, det är då. Vi ska ju bygga upp på en ny bas nu så vi kommer behöva lite mer grejer. Det här är faktiskt ett nytt vapen i spelet. Väldigt stabil och väldigt tunga kulor verkar det vara. Vi har också AK:n. Om vi behöver den. Och så 1911. Oj, säkra var den. Tvungen att panga lite. Ja, vi fick en sniper nu också. Okej, nu har vi dratt hit mycket uppmärksamhet. Nu är det dags att sticka ifrån. In i bilen igen. Ja, ah, det är någon turboladdning där verkar vara, eller någon, någonting som får den att röra på sig lite mer. Oh, du, det här kan bli problematiskt. Jag vill inte köra på för många med den där, för då är risken att det fastnar om vi kör långsamt. Det är som vi kan panga några. Ja, kanske. Så. Nu ser vi där lite också. Jävla fet den här bilen är. Vi borde ha någon hjälm till han också. Han är lite oskyddad så sett. Jäklar vad går den här var kära. Jag tror Michael bara ville ut och roa sig lite. Det var därför han tog på sig det här uppdraget.
här är det. Det är också en polisstation faktiskt. Där såg vi förra avsnittet att vi var, hade vägarna förbi. Det var egentligen två baser vi har sett. Vi såg ingen där då. Vi ska reka läget nu så att det är lugnt nu med. Vi hoppar in här. Bilen får stå och vänta på oss. De har byggt en bro över dit med. Jag menar, man vågar gå på den dag. Där har de haft lite tält. Det känns inte som att det är jättesäkert för människor. Det var väldigt lätt att ta sig in. De har haft nyårsraketer här. Här har de som man kan täcka upp för zombiesarna då. Det måste ju finnas en grind in. Vi kan inte hålla på att hoppa in varje gång. Eller så bygger vi ut den i ett eget garage som är en separat del. Jag tror inte vi kommer in i det här fängelset då. Kolla vad bra de har det här. Här har de mycket resurser och grejer. Bensin och allt möjligt. Undrar vad de har lämnat det här stället för. Antingen har de hittat något bättre eller så har de blivit överkörda av några andra. Men här står man ju otroligt bra. Testa. man kan gå runt här med. Ah nej, det är lite zombies här inne. Nej, de där får de löser vi. Det är bara så att det inte kommer in fler, då har vi problem. Ah, här har de gymutrustning. Någon slöjdmaskin. Jag vet faktiskt inte exakt vad de där heter, men jag minns att jag använt den. Ah, de har steg in dit med. Du, de har byggt på bra här. Men det verkar inte finnas någon. Nej, de har blockerat igenom där helt. Så man får inte in bilarna här så lätt. Ja, men här kan vi nog få igång ett levande. Ett hem för folk. Var det inte ett tåg? Jo, där är tåget som blockerat av. Så den där delen behöver man inte oroa sig över. Det är mer härifrån då. Men det känns som någon liten grej här bara så blockerar vi av där med. Så slipper vi ha dem så nära in på. Ah, det är därför de inte har bilar här inne. För de klättrar ju in till garaget här. Och så har de sina bilar här säkert. Det här känns lite nojigt faktiskt. Men vad... Här går det inte att komma in. Där har de inte... Ja, ah, där har de stängt igen eller något. Jag vet inte. Vi gör så här. Vi smäller upp lite grejer här. Vi vill ha ett tält till att börja med. Och som vi har så länge. Och sen en liten brasa så vi kan laga grejer. Så någonting. Så blir det lite mer hemvänligt när vi kommer ut med folk. Då får man ta sig upp här alltså. Ah, vänta, det finns ju till tak i. Oh, där får de bra. Ah, här har vi den riktiga... Vi får plats med helikopter. Där är den här jäveln som har flygit in helikoptern också. Oj, det är fryslagda lite. Jag tror det finns så mycket grejer runt omkring här. Det är det, vi kommer ju inte in i den här basen. Det är väl det som är nackdelen. Där ska det på tält också. Vågar vi gå över den här bron? Oj, det är... Så fort du kommer på det här taket så hackar det mycket. Jag tror det är för att det är så mycket som ska laddas in. Jag tror vi får gå ner härifrån. Jag går inte över den där heller, det känns så där. Vi tar oss över här. Så över här. Vi måste bara hitta ett smidigt sätt att ta sig in och ut. Och någonstans ställa bilarna också. Där har vi en stackare vi tar. Vet inte hur hon har kommit in då. Här finns det lite tält redan. Vår bil står där. Vart hade man kunnat ha ett garage här i närheten? Jag tror vi gör det enkelt för oss. Jag funderar, vi ska ju ha in en massa människor här nu. När vi kommer tillbaka så åker vi hämta lite folk och sen tillbaka igen. Då vill jag ju få in dem lätt utan att det blir hot för dem. Med zombies. Vi åker runt och kollar andra sidan här. Aj, aj, det var dumt. Se om det finns en enklare väg. Annars får vi bara parkera i P-huset bakom och så springa runt. Men det känns lite farligt. Här öppnas det ju, men... De har väl haft det här som grind, men det är för mycket grejer. Nej, jag sitter fast alltså. Jag åker runt andra vägen istället. Jävlar, vilken fart den hade i backen. Det är jävligt bra.
För ofta vi hamnar i pressat läge och vi har folk överallt. Det hade varit perfekt att få bort det här blåa. Ja, det där var nog det smidigaste stället att ta sig in på, tror jag. Vi åker hämta lite folk då, och så bosätter vi det här stället. Så får vi lösa parkeringssituationen senare. Vi kommer behöva byta till en rejälare bil med så ni får plats lite fler. Och så lite drift. Ja, det körs under däcken som fan. Oh, det var en total. Bra. Man får skicklig förare för att ta sig fram här alltså. Vi har lite folk som är redo här. Jag tror Franklin har ställt upp några som ska... Ja, det är som vi kan ta med oss. Då är frågan vilken bil vi tar. Jag tror vi kommer ta den rejäla här. För Franklin kommer ju kunna ha den där husbilen med kanon. Då tänker jag att vi också förtjänar att ha en bil med kanon med oss. Alltså vi delar ju upp oss, men vi är ju fortfarande ganska nära varandra. Så jag tror inte det är jättekaos. Plus att vi får plats ganska många den här. Vi kommer ju åka mellan och hämta resurser fram och tillbaka som det behövs. Nu ska vi se vilka som är sugna på att hänga med då. Ah, allihopa är ju så. Se hur många vi får plats. Jag tror två kan sitta där bak också. Hoppas jag. Då får vi bara tre med oss så var det lite snålt. Ja, det gick två där bak. Men kolla, vi får med massa människor ju. Vi har en plats här fram här va? Frågan om det går. Det kanske är max antalet att ha. Vi ska hjälpa han. Han lyckas inte komma förbi den. Vi kanske inte vill ha med han om han är så korkad. Jo då, kolla, vi har fullasta bil. Och hon uppe på kanonen där. Det kan inte gå fel här. Vi får inte vurpa den nu då, för då åker ju tre av. Så nu handlar det om att köra säkert. Det är nog Michael bra på. Vi är den enda som har den här rejäla rustningen med. Så blir det problem så får vi ta... Just det, där går det inte riktigt att köra. Ja men nice, kolla, hela gänget är med. Nu är det bara att jag måste få in dem innanför murarna. Oh, jag har glömt att dricka vatten, herregud. Jag har dö av törst. Så, ta tre sådana och så käka lite mat också. Så. Borde inte bli några konstigheter med det här, va? Oj, sjukhuset har blivit lite överrumplat också. Den andra basen är ju bättre egentligen, tror jag, men... Och så får jag väl lite folk hit. Sen kommer vi nog åka i omgångar och få med ännu fler. Över här, va? Eller hur löser vi detta? Så, nu får alla hoppa ut på denna sidan, va? Så, och så ser vi om de hänger på här och nu är så här. Och så här. Löser de det där? Nej. Det gjorde inte det. Vi ska se om vi kan lösa det på ett annat sätt. Det gäller att jag täcker dem också så inte de blir pepprade. Finns det något sätt de kommer in på då? Bara se så att det inte kommer en massa zombies i ryggen bara. Nej, det verkar lugnt. Vi ska se, jag får titta omkring lite och se om jag kan hitta någon väg in. Så där, vi lyckades få in dem. Och det verkar finnas lite mer grejer här än vad det fanns innan. Skjutbana och grejer. Ja, det var vissa saker som kanske inte laddades in innan då. Men då tar vi inte follow längre, utan vi tar standstill, eller stay, alltså så de stannar här. Fan, vi har ju skjutbana här ju. Det är skitbra för de som inte har haft att göra med vapen innan. Och är i zombieapokalypsen här. Hostiles nearby. Det kan vara de som har haft det här stället innan. Då är jag mig redo. Det borde ni också göra. Jag sätter mig på tornet här. Taket längst upp kändes så där. Där var det lite laggigt verkar det som. Nej, nej, nej. Det ska inte komma någon jävel här och förstöra för oss här i så här tidigt stadie nu när det har gått så bra hittills. Vi har precis flyttat in, då får ni inte komma och jävlas med oss. Om jag sticker ner, de kommer ju ha fokus på det här stället. Då överraskar jag dem från andra hållet istället. Vi har ju så kanonen på det taket. Ja, vi måste lösa bilsituationen. Jag sitter och gömmer mig här ute i kaféet då. Inga sånt, det är så. Jag tänkte att vi tar dem med ett överraskningsmoment. Vi kan kolla in sjukhuset lite så länge då. Bilen står ju bra där, det är vår entré in i basen. Där har vi en zombie. Han bara slår. Säkert han som stod och hosta. Vart är de här människorna? Jag fattar inte. Det stod en bil där borta. Ska vi åka och ta ett tur med det här? Jag tänker den stora bilen vill jag lämna till... Har vi en helikopter uppe? Tydligen. Den stora bilen vill jag helst lämna till överlevarna där. Kanske jag kan åka tillbaka och hämta en bil till vi kan ha. Så bara en rejälare och en mindre.
Nu börjar det bli natt med och kan det komma springande jävlar, så att det är bra att vi får löst det här problemet. Sen, det här var också god bil ju. Ska behålla den här kanske? Så jag vill ha tillbaka den här muskelbilen, det får bli Michaels bil. Här någonstans är den. Hur är de som står där? Aj, det får de för tillbaks. Okej, vi har en biljakt verkar som. Ja, Michael inte där, nej, ni kommer få ett krig över det här. Oh, de har kört fast. Aj. Vi backar då kommer de inte härifrån. Då är det bara att stå ner och vänta in dem. Oj, jävlar. Han sköt en zombie. Om jag ställer bilarna så då så kommer de inte förbi här. Det är bara den här zombiesituationen som börjar bli lite... Där kommer en jävel. Han åkte. Det börjar bli mycket zombies. Och herre jävlar där. Det är folk kvar där uppe. Vi kan smyga upp på andra sidan kanske. Där, vi smyger upp på den sidan och så tar vi dem. Det här kan bli jobbigt. Då tar vi autohaglet här. Så bara plockar vi den sista som är kvar där och sen så sticker vi tillbaka till basen. Eller ska vi hinna köra till den gamla basen och hämta bilen? Det är frågan. Fan, han hör oss nu när vi håller på så här. Där ser han. Där ja. Då löste vi det. Åh jävlar det. Vilken sån. Okej, vi satte ingen med den. Den bilen funkar inte då. Vi gör en sån här, vi ankle-breakar dem. Och så snabbt över här. Hopp! Ta oss till vår bil bara. Ordentligt med skott. Nu har ju vi ganska mycket ammunition som vi ska dela ut till grupperna. Nej, det blir den bilen brinner där ju. Jag måste in i vår bil snabbt. Nu går larmet. Fort. Se vi behöver ta oss. Smittar in den här någonstans kanske. Ja, det gick inte att köra den vägen som jag tänkte. Vi kommer behöva ta oss ut här istället. Vi ska släcka på de här jävlarna. Jävla avstånd. Ja, det börjar bli natt och ni vet vad det innebär. Då blir det problem. Han överlever ju. Ja, vi får bara köra igenom här. Åh, jävlar! Vi har fastnat i någonting där med. Det här är inte bra. Vi lyckas klara oss. Vänta, vi måste bli av med det här. Vi kan inte dra med det här tillbaka till basen. Så ja. Här, nu kör vi fast igen. Fan, vi har en fönster kvar i bilen här. Det var inte smart att åka över natten. Oj! Han bara i helvete. Vi har problem. Åh, herrjävlar vad problem vi har. Åh, jävlar, där åkte motorhuven där. Nej, vi kör inte den vägen. Det är nästan för mycket nu ju. Alltså, jag har full gas. Vågar jag slänga eld nära bilen? Jag har full gas, det händer ingenting. De kommer inte åt oss i bilen i alla fall. Okej, vi kastar eld så här nära bilen. Lägger backarna. Kommer vi ut på andra sidan? Oh, så. Där hade vi tur då. Ja, Franklin får stå redo med någon kanon när vi kommer. För det här håller inte. Eller jag fick en idé. Vi kan inte ta med det här tillbaka till basen. Bring it on nu, jävlar. Kör vi.
Jag tänker vi distraherar dem. Gör det så här. Tänd eld på den så drar de sig utåt. Och så tar vi dem i en smäll med den. Sprängkraft, så ja. Ja, Franklin. Du får lite redo. Nu tror jag vi har... Nu blir vi av med det värsta, tror jag. Åh nej. Ja, det är värt ett magasin där. Fan, nu fick vi med oss alla de här människorna då. Eller människorna. Du, öppna det. Varför har vi inte använt den här? Så. Stäng grindarna. Stäng grindarna. Stäng grindarna. Stäng, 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 stäng. Nej, den öppnar. Öppnar den för zombies? Skämtar du? Vänta, lås den här grinden då. Så. Nej, vi fick in dem halvvägs in. Nej, det här kommer Franken inte uppskatta. Helvetet. De skriker så jävligt också. Fan också. Varför öppnas grindarna för dem? Ja, det är det. Jag håller inte, vi kan inte stå och peppra med den här vapen. Vi får ta kanonen här uppe. Jag vill i alla fall säkra innan, för jag lyckades ju låsa sista grinden i alla fall. Ja, tänk om inte vi hade fått låsa den. Jag hoppas vi kan skjuta en gallre här. Alltså man blir ju sugen på att skjuta dem bara för att bli av med det här ljudet också. Det är frustrerande det där. Vi måste få igen de där grindarna. Fan, vi har aldrig haft zombies så här nära vår bas. Okej, vi ska ut och stänga grindarna. Det är nästan självmordsuppdrag. Hoppas den här natten är över snart. Lås grindarna för fan, vi får åka tillbaka på morgonen. Så, nu är de låsta där. Varför är de öppna från början? Det fattar inte jag. Så, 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 och så. Nu är det låst. En stackare kvar där. Varför öppnar den? Jag förstår inte, den öppnar inte för mig, men den öppnar för han. Det är jättedum grej att den öppnar för zombies. Jag kanske glömde låsa en av. Jag tror att vi hade skott eller vad? Nu ska den vara låst. Så. Nej, nu får vi invänta morgonen här. Det här var en jäkla natt att göra med. Och i nästa avsnitt får vi åka tillbaka till den andra basen då och försöka bygga på lite där. Tänk att vi tar muskelbilen. Tror inte Michael blir ute och åka den här kvällen. Den där har hjälpt oss många gånger, den där lilla bilen. Vi tar med oss denna sen. Men just, det kommer ske i nästa avsnitt. Jag får tacka så mycket för att ni har kollat på avsnittet. Jag hoppas verkligen att ni gillade det. Glöm inte att lämna like och skriva en kommentar och kika i nästa avsnitt när det kommer. Så hörs vi. Så får ni ha det så bra. Så är det.